Hörrni, kongressombud, partivänner, nu inledde jag det här på ett sätt som jag inte fick. Vi ska göra mer saker som vi inte får. Vi har blivit tillsagda bestämt att gå upp för trappan, men jag hoppar upp där. Vårt parti handlar ju om att göra saker, att utveckla politik och att jobba med organisationen på nya sätt. Eftersom vi har gjort det under en tid så vill jag börja med att säga att förra året var ett fantastiskt år. Och jag tycker faktiskt att vi ska börja med att applådera varandra. 15 397 nya medlemmar, över 100 000 vid årsskiftet. Första gången på 20 år. Och det, kongressombud, gjorde vi bara tillsammans. Utan gemensam dörrknackning, utan ett pratande med människor på arbetsplatser, på torg, i föreningar och var nu är någonstans, så hade vi inte nått målet om att öka i medlemsantal och att växa som parti. Tillsammans bygger vi Sveriges framtida fortsatt bästa politiska folkrörelse. Så enkelt är det. Vi ska fortsätta vara Sveriges största politiska parti i opinionsmätningarna, men det vi pratar om här är ju oss själva som parti. 101 000 medlemmar, det är utan jämförelse Sveriges största politiska parti. Det näst största är ungefär hälften så stort. Ni får gissa själva vilket det är. Det är ungefär hälften så stort och sen faller de neråt i medlemsantal. För oss är det viktigt, jag har fått frågan de här dagarna, varför är det viktigt med folkrörelsen? Det är viktigt med en folkrörelse för att tillsammans utvecklar vi politiken bättre. Tillsammans knackar vi fler dörrar. Och tillsammans har vi helt enkelt roligare på mötena. Så för politiken, för valrörelsen, för kommunikationen och för oss själva så är det bra att vara många. Vi har under några år jobbat med något som heter Framtidspartiet. Vi började jobba med det för 3-4 år sedan faktiskt, 2011. Det är en lång process som vi kommer hålla på med under många år framöver. Framtidspartiarbetet handlar ju inte bara, eller enbart ska jag säga, om att utveckla organisationen, att värva nya medlemmar och att jobba med studier och den typen av frågor som jag ska återkomma till lite. Det handlar om hur vi väver ihop politikutvecklingen med organisationsutvecklingen. För oss som parti så är det då vi blir starka, när politiken och organisationen går hand i hand med varandra. Framtidspartiet är också ett uppfordrande underrubrik på vårt partinamn. Vi har aldrig bytt partinamn. Vi har rosen som symbol. Vi ska fortsätta ha samma partinamn. Vi ska fortsätta ha rosen som symbol. Men Framtidspartiet är ett uppfordrande, en uppfordrande underrubrik. Det är en innehållsförteckning som kräver att vi hela tiden jobbar med organisationsutvecklingen. På den här kongressen har vi valt två teman. Vi har valt temat jobben, de börjar lite senare och diskuterar närings- och jobbpolitiken. Och temat framtidens folkrörelse. Att intresset i vårt parti men också utanför, för hur vårt parti utformas är jättestort. Det syns på motionerna. De är många, de är breda och de omfattar hela folkrörelseperspektivet. Men det syns också på intresset i temagrupperna igår. Och jag kan redan nu tacka för jättebra diskussioner i temagrupperna som har fört frågan framåt på olika sätt. Vi har på den här kongressen att behandla ett dokument som heter Handslag för Framtidspartiet. Och vet ni, jag tror, ja, det var i alla fall väldigt länge sedan vi behandlade ett sådant dokument i vårt parti. Det unika med det här dokumentet är att det är just ett handslag mellan alla oss som är här inne. Mellan alla oss som också har diskuterat det här anslaget ute i partiorganisationen som en förberedelse för den här kongressen. Och handslaget handlar om att vi kommer att fatta beslut under den här dagen om det här dokumentet. Men framförallt handlar handslaget om att vi gemensamt ska genomföra dokumentet.
Det är ett dokument som styr i vår verksamhetsplanering på nationell nivå, men också i distriktens verksamhetsplanering. Det är ett dokument som kommer sätta fokus på massor med olika punkter, och jag ska gå igenom några av dem. Handslaget sätter fokus på vad vi alla har som uppgift att vara förebilder och företrädare och samla. Vi vill växa, vi vill fortsätta att vara minst Sveriges näst, med utan jämförelse, största politiska parti. Vi vill fortsätta att växa och vi vill fortsätta utvecklas. Så den första delen i handslaget är ju att vi som redan är partimedlemmar lovar med ett handslag att välkomna nya, värva nya och jobba med öppenheten. Tillsammans ska vi se till att det många känner sig välkomna, eller hur? För vi är och ska vara ett parti där allas engagemang kan växa och där allas engagemang får plats. Där allas engagemang helt enkelt behövs. För vi är en folkrörelse, ett politisk folkrörelse som speglar den politiska vision vi har. Stefan beskrev väl igår, såklart, för nu är världens bästa partiordförande. Du beskrev väl igår vår politiska vision. Där krav och möjligheter går hand i hand. Där krav och möjligheter går hand i hand. Åt var och en efter behov, från var och en efter förmåga. Eller kräv din rätt, gör din plikt. På de devisen och på den visionen vilar också vårt parti. När vi tillsammans är öppna, solidariska och har tillit till varandra, då växer partiet. När vi tillsammans, alla var och en, gör vårt bästa för partiets bästa, då växer vi tillsammans och då växer vi som parti. Det är oerhört tydligt i den beskrivningen att vår politiska vision också är vår organisatoriska vision. Om det har vi ett handslag i handslaget för Framtidspartiet. Som människa vill vi alla fortsätta att växa, och när vi som människor växer, växer partiet. Därför har vi sedan några år tillbaka en studieledare i verkställande utskottet, och vi har satsat på studier och antalet studietimmar har börjat öka lite sakta, men det är på väg framåt. Vi har en studieplan som är ambitiös. Vi har en studieplan som vi måste genomföra. Det är studier på alla nivåer, från nya medlemmar till de som idag som är statsråd. Hela vägen finns det förslag på studier. Och vi kommer att genomföra studieplanen. Vi kommer genomföra den ihop med våra samarbetspartner och de som är våra närmaste och som vi är medlemmar i. Vi kommer att genomföra ihop med ABF och med Campus på Bommersvik. På ett fantastiskt sätt kommer vi genomföra studierna. Jag skulle vilja säga en extra sak om studierna, och det är ledarskapsutbildningarna. Ledarskap är ett svårt begrepp, speciellt i en politisk folkrörelse. Ledarskap kan vara så mycket för var och en av oss. Men i vårt parti, i en politisk folkrörelse, för mig som partisekreterare i vårt parti, är ledarskap att både lyssna och kunna peka med hela handen. Det vill säga både lyssna, samla och besluta och sen gå framåt. Jag tror att den största utmaningen som vi alla har är att hitta den här avvägningen. Lyssna på medlemmar, diskutera engagemanget, få ut de politiska och organisatoriska idéerna. Lyssna på alla andra, på de som jobbar på golvet i fabriken eller som jobbar i förskolan eller professorerna på någon högskola i närheten av där man bor. Eller på fotbollsföreningens ledare. Att lyssna, att diskutera och forma politiken. Vi är alla ledare. Alla vi som sitter här inne är på något sätt ledare. Alla vi som sitter här inne har därför skyldigheten att faktiskt lyssna, utveckla politiken och organisationen. I vår studieplan finns en stor del om just ledarskapsutveckling. Och den ska vi jobba vidare med på olika sätt. Den ska vi göra verklighet av. Det är också en del
av handslaget. Vår politiska folkrörelse har två grenar. Även det beskrivs i handslaget. Den fackliga och politiska delen av arbetarrörelsen går hand i hand. Vi strävar mot samma mål. Ett samhälle där jämlikhet och frihet är odelbara storheter. Ett samhälle där alla får plats och där alla behövs. Jämlikhet och frihet går hand i hand med varandra. Och det är därför, det är för att vi har det gemensamma målet som vi tillsammans kämpade en valrörelse, eller två valrörelser under förra året. Och det gjorde vi med den äran. Nu gäller att vi fortsätter att utveckla en facklig-politiska samverkan, både politiskt och organisatoriskt. Och jag är glad för att vi jobbar mycket med att sätta studier i sjön, att jobba ihop organisatoriskt, men att vi också bryter politiska åsikter mot varandra. Endast då är den politiska delen av arbetarrörelsen stark. Och jag tror mig kunna säga att också den fackliga delen av arbetarrörelsen tycker detsamma. Det fackligt-politiska samarbetet står starkt och vi ska stärka det in i framtiden. Vår gemensamma vision om jämlikhet och frihet, det var också det som styrde oss när vi tog beslutet om att erkänna staten Palestina på den förra partikongressen. Det är det som styr oss i det internationella arbetet och det är det som kommer styra oss vägen framåt. Vi jobbar tillsammans med många rörelser i världen för att göra världen till ett lite bättre ställe, till ett jämlikare och friare ställe för de många människorna. Vi jobbar ihop med progressiva rörelser som vill solidaritet och jämlikhet, och exempel på det är Progressive Alliance och vårt Europaparti där vi jobbar bra ihop med båda. För oss styrs solidariteten våra val i den globala och internationella politiken. För oss kommer inte nostalgi styra våra val, inte heller i den internationella samarbetet. Den svenska arbetarrörelsen har alltid varit en internationell rörelse. Och den organisatoriska delen av arbetarrörelsen, vi kommer att tillsammans jobba vidare för att stärka också de organisatoriska internationella arbetet. Partivänner, vi ska hantera handslaget. Vi ska hantera ett handslag som kommer att vara ett uppfordrande arbete framåt. Vi kommer att följa upp under många år framöver. Det kommer att stärka vårt parti, men vi ska också idag hantera en del andra beslut. Förra kongressen beslöt att vi skulle införa en enhetlig medlemsavgift. Det finns förslag som diskuterades igår och jag är glad över att vi kommer att kunna fatta beslut om en enhetlig medlemsavgift så att vi äntligen kan säga över hela Sverige vad det egentligen kostar att vara med i vårt parti. Detta fattade förra kongressen beslut om. Nu gör vi verkställighet av det. Vi kommer också fatta beslut om andra organisatoriska delar. Och sammantaget är den här kongressen en fantastisk bas för att fortsätta att stärka Sveriges utan jämförelse bästa politiska parti. På det sättet kommer vi att kunna rösta fram en socialdemokratisk statsministerkandidat 2018 som fortsätter att styra Sverige mellan 2018 och 2022. För i den valrörelsen 2018 då får vi väl knacka typ 2,5 miljoner dörrar. Tänk på det, mina vänner. Nu yrkar jag Jag måste göra den formella delen också och yrka bifall till partistyrelsens förslag, i vissa delar reviderade förslag. Nu har jag gjort det också. Tack för att ni har lyssnat.